och välkommen till den här videon. Detta är inte vilken video som helst, utan det är den sista videon i min flyttserie. I denna videon kommer ni få se när jag flyttar in dit där jag bor just nu i min helt egna lägenhet. Där jag har bott innan, inte tills nu då, för nu bor jag ju här, men där ni har sett att jag har bott de senaste månaderna har inte varit där jag skulle bo. Det var bara ett tillfälligt boende för att hantverkare skulle göra lite grejer i den här lägenheten. Och det var inte saker som skulle ta lång tid, det var bara att de hade andra projekt och därför tog det 3 månader. Ungefär bodde jag där, så 3 månader fick jag vänta att flytta in. Men nu har jag äntligen flyttat in och ni ska få hänga med i hela processen. Så jag hoppas att ni kommer att tycka om denna video. Som ni kanske märker på ljudet och kvaliteten jämfört med mina andra videos så är det lite annorlunda. Och det är för att jag spelar in från min telefon. Allt som jag ska packa. Igår så packade jag också hela dagen igår så packade jag. Och då fick jag ihop så många grejer så att vi tog första flyttlasset igår, jag och pappa, och tog det till min nya lägenhet. Nu i morgon så ska jag och pappa flytta de sista grejerna och så kan jag sova där första natten i morgon. Men jag vet inte om jag ska göra det för att de är inte riktigt klara med lägenheten än. De ska göra det sista imorgon. Elektrikern ska sätta upp en grej i badrummet och sen ska det vara en som spacklar och målar där imorgon. Och när det är nymålat så luktar det ju väldigt speciellt och starkt och jag vet inte riktigt om jag vill sova i den lukten. Så i så fall så spenderar jag min första natt där på onsdag. Men vi kommer i alla fall flytta alla grejer i morgon och sen om jag väljer att sova här i morgon så tar jag bas och lämnar kvar min lilla resväska som jag har och så tar jag bara det jag behöver under natten och har kvar här och sen flyttar jag det med resväska själv på onsdag. Men jag tänker att vi hörs senare idag eller i morgon. Klockan är 4:20. Och jag och pappa har fått hit alla grejer. Det var vissa grejer jag hade hos mamma och pappa också. Bland annat min tv och kuddar och täcke som jag ska ha. Så det har vi också hämtat och allt jag hade kvar där. Fast det var ju majoriteten av grejerna som jag hade i lägenheten tog vi ju idag. Så nu är alla mina grejer här. Tyvärr så har inte hantverkaren eller elektrikern varit här. Så jag känner inte att jag vill riktigt sova här natt, för de kan komma imorgon och de börjar jobba 7:00 så de kan lika väl komma 7:00 på morgonen. Men jag har i alla fall fått hit alla mina grejer. Pappa ska snart komma tillbaka hit, men jag har ingen taklampa. Där ska det hänga en taklampa. Så det ska vi få upp för att han åker som sagt imorgon. Och jag behöver ju ha en taklampa. Det är vinter och klockan är 4:20 och det är redan nästan helt mörkt ute, så att det behövs. Nu har klockan blivit 5:30 och jag kom precis in i badrummet för första gången. Jag har inte varit här. Men som ni kan se här så saknas det en låda här och det ska ju vara ett badrumsskåp här också.
Jag tänkte även att jag skulle visa hur lampan ser ut. Så här blev lampan. Alltså jag tycker att denna lampan är så fin. Jag har alltid tyckt det. Jag tycker det, alltså den är så ljus. Det är mässing, det är svart. Alltså jag tycker den är så fint. Jag tänker nu att jag ska visa er en empty apartment tour. Eller den är ju inte empty, men innan jag har fått i ordning. Den är ju inte tom. Den är med massa grejer, men jag har i alla fall inte fått upp någonting. Så jag tänker att jag kan visa er hur den ser ut. Här har vi ytterdörren och ovanpå så har vi skåp. Här har vi tomt. Här ska jag sätta någonting. Det har jag inte bestämt än. Sen har vi en nybyggd garderob här. Den fanns inte innan. Sen när du kommer in till vänster, men nu för höger blir det, så har vi här. Så har vi där man ställer skorna. Och sen här så ska det ju vara en sån här där man hänger jackor. Men vi funderar lite på om vi inte ska hänga upp den så här innan och köpa en ny, eller hur vi ska göra. Här har vi köket. Så här direkt in är kyl och frys. Så detta är ju kyl då, och här nere är det frys. Den är kortare än vanliga för att det är hyllplan över. Och det behövs för att det är väldigt litet kök. Och då är det väldigt bra att ha det. Och sen här har vi resterande av köket. Här är det diskmaskin. Där är det förvaring och där är det ju soporna. Och ni kanske undrar då vad ugnen är. Och det är ugnen. Det är även en mikro. Så jag behöver inte köpa en mikro. Utan det är en ugn slash mikro. Till höger om köket så har vi då badrummet. Så här har vi toalettstolen och toalettrulle. Handdukstorkare här. Tvättmaskin och torktumlare ovanpå varandra. Så slipper man tvätta i tvättstugan. Sen bredvid det så har vi duschen. Som sagt då ska vi fixa ett draperi där. Och sen har vi då handfatet där. Och då ska du ju få upp ett skåp här också. Och sen efter det så har vi det stora vardagsrummet. Slash matsal. Slash sovrum. Så här har vi mitt matbord och matstolar. Där jag ska ha det. Här inne har vi garderoben. Som sagt, walk-in closet kan man säga på sätt och vis. Väldigt liten, men den rymmer väldigt mycket. Så är det hyllplan runt hela. Och här har vi en klädstång och där har vi där man kan hänga. Sen bredvid den ska jag ha någonting där. Och sen kommer soffan. Inte världens största soffa, men den passar perfekt här. Och sen här har vi sängen. Och gardiner har vi här också. Och där in till den väggen ska jag ha en byrå. Men jag har inte riktigt hittat vilken än. Här har vi min tv-bänk. Så ska det ju vara en tv här också såklart. Och sen kommer vi ut till hallen igen. Nu är detta 2 dagar senare. Det är torsdag idag och klockan är 11:30. Första gången som jag är här när det är ljust ute. Jag var här igår, men jag var bara här en timme ungefär, 1,5. Jag hade beställt hem matkassar. Och jag trodde ju att jag skulle vara här hela dagen igår när jag beställde det. Men sen blev det ju inte så. Det var så att hantverkarna var här igår och det de skulle göra var att måla, det glömde jag säga, men de skulle måla i hallen och spackla. Och sen var det då att sätta upp det där badrumsskåpet. Och de var här igår. Jag trodde ju att de skulle vara här i tisdags, men det var de ju inte. Så att igår var de här och fixade det. Så kom jag hit bara en snabbis igår för att ta in maten. Och så tog jag också och torkade halvgolvet, köksgolvet och badrumsgolvet. Så det är det jag tänkte att jag ska börja med nu och också då torka i garderoben som är i hallen, för det gjorde jag inte igår. Och sen ta hallgolvet, köksgolvet och badrumsgolvet en gång till. Och sen torka på hyllorna i köket, för det gjorde jag inte heller igår eller någon annan dag. Så det ska jag göra. Mm.
Idag är det fredag och klockan är 10:17. Jag filmade lite igår, men det som ni såg, eller om jag inte tar med det, jag vet inte, för att jag såg själv att det var väldigt dåligt filmat. Men jag packade upp en hel del igår. Min syrra kom även sen, för att det gick inte bra för mig att packa upp. Alltså jag visste inte var jag skulle lägga någonting, och alltså jag bara kom ingenstans. Så min syrra kom sen på eftermiddagen och hjälpte mig. Så var hon här till kanske 8:30 och jag var här till 10, eller jag kom hem 10. Så det blev väldigt sent för mig igår. Nu är jag här igen och min syra ska även komma när som helst och fortsätta att hjälpa mig. Jag tänkte jag skulle visa hur långt vi har kommit. Vi kom så otroligt långt igår och jag är så tacksam för hennes hjälp. Hon hjälpte mig så otroligt mycket. Jag skulle inte ha kommit så långt som jag kom igår utan hennes hjälp. Den enda flyttkartongen vi har kvar är den. Sen har vi detta som är här, men det är mina julgrejer och det är ju sånt som jag ska sätta upp. Men som jag inte kanske tar nu direkt. Jag ska väl först komma i ordning och sen tar jag upp mitt julpynt. Sen har vi denna, men det är sånt som ska till vinden. Även den ska till vinden. Så här var det ju massa kartonger innan och påsar. Nu är det ingen, resväskan är tom. Det har kommit lite små grejer så här på ställen. Men annars så är det rätt så tomt. Här var det massa grejer. Här var det massa grejer. Jag har ingen lampa här så jag får använda blixten på telefonen. Men så här ser det ut här inne. Så att, alltså, det är ju väldigt mycket här. Men vi har ju också liksom börjat att strukturera och få upp grejer här bland annat. Så har det kommit långt. Och som sagt så saknar jag en låda, så att här kan man inte riktigt strukturera utan det får bara liksom vara där. Men vi har ändå fått upp lite i skåpet. Nu är klockan 13:30 och Anna har varit här. Hon var bara här kanske 1,5 timme ungefär. Det var faktiskt inte så mycket vi hade kvar. Så hon gick när hon var färdig, så vi är i princip färdiga. Nu ska jag bara ta och kanske pyttelite börja med att julpynta. Men jag ska inte packa upp någonting. Så jag tänker att vi hörs några senare dagar. När jag har fått mina förvaringsgrejer från Clas Ohlson. Så jag kan börja sortera det. Men annars är det liksom inget mer packflytt inom flyttkategorin som jag ska göra idag. Så därför får vi ses lite senare. Okej, så nu är jag tillbaka igen. Som jag sa i sista klippet så skulle jag komma tillbaka några dagar senare. Jag trodde att det skulle bli några dagar senare, men nu är detta faktiskt 2 veckor senare. Den där paketet från Clas Ohlson, jag har beställt ett paket från Clas Ohlson med organisationsgrejer. Det tog en vecka för det att komma, eller det skulle komma på måndag, men det kom måndag veckan efter. Och sen har jag också haft ganska mycket den här veckan. Så att det blir att jag spelar in detta nu på fredag. När jag fick grejerna i måndags fick jag, va? Men nu är jag i alla fall tillbaka. Under dessa 2 veckorna så har jag fått upp allt mitt julpynt så som jag vill ha det. Jag har, som ni kan se i bakgrunden här, fått upp min TV. Innan var ju den i sin kartong, men nu är den uppe. Jag har även fått ett soffbord. Det hade jag inte heller. Och sen har jag ju också fått dessa organisationsgrejerna. Så det är i alla fall lite mer organiserat i köket och i hallen. Jag tänkte nu att jag bara skulle visa en snabb apartment tour. Lägenheten är inte färdig. Det saknas fortfarande möbler. Det saknas bland annat en byrå. Jag har inget nattduksbord så jag använder 2 av mina stolar som nattduksbord just nu. Jag ska få in en till möbel i hallen har jag tänkt. Kanske någonting på andra sidan soffan. Inte den sidan vid sängen utan den andra sidan soffan. Kanske ska få in någonting där. Och det finns mycket kvar att göra. Men jag känner att jag vill få upp denna video nu och inte vänta flera månader. Det kan ju säkert ta flera månader innan jag har bestämt exakt vad jag vill ha och sådär. Men jag tänker att jag ska visa nu en snabb apartment tour. Jag vet redan att denna videon är lång och jag vill inte att den ska bli 20 minuter. Så nu tar vi och visar en snabb apartment tour.
Men jag tänker inte visa min hall som är här. Det är ganska stökigt där och jag vill inte riktigt visa det. Så jag tänker bara att jag visar i garderoben där jag har organiserat lite nu. Och inte mer, för att det har inte hänt något annat skillnad resten av hallen. Så att det kommer ni inte få se, för det finns ingen skillnad sen innan. Men ni kommer att få se resten av lägenheten. Jag tänker att vi börjar med sängen. Så nu har jag bäddat den och fått på jullakan och julfilt. Och där, som jag sa, så är stolarna som jag just nu använder. Men en sänglampa slash kollampa har jag. Så här har jag gjort det i fönstren med julpynt. Och sen här har vi min balkong som jag inte har visat. Så här ser balkongen ut. Sen här har jag innan alltid haft kartonger eller någonting. Men nu, som ni kan se, är det helt tomt. Och det är här som jag ska ha en byrå, är det tänkt. Och sen har jag julpyntat på tv-bänken här. Och jag har fått upp tv. Och sen har jag även, som jag glömde säga, köpt en robotdammsugare. Så här i hörnet har vi en robotdammsugare. Här har vi soffbordet som innan inte fanns. Och så här ser det nu ut med soffan, med filtar och kuddar. Och sen så här ser nu mitt matbord ut. Jag har bara två stolar just nu, för att jag behöver inte mer. Jag har ju två till där, så behöver jag fler gäster som kommer, så tar jag bara fram dem. Och där har vi min garderob. Jag tänker inte öppna den, men ja, så här ser det ut här. Så här har jag än så länge valt att organisera i garderoben i hallen. Så här har jag mina koppar och där har jag en sån där organisationsgrej som var från Clas Ohlson. Och så har jag en till här nere som jag har lite städgrejer och extra av olika grejer. Så här ser det ut i hallgarderoben. Ovanpå här har jag min glöggsamling. Så jag har glöggkoppar, skedar, glögg, en alkoholfri glögg, årets glögg. Och sen ovanpå här har jag två tallrikar, eller mina tallrikar. Och sen har jag bara massa glas. Och här har jag valt att ha det så här just nu. Och sen har vi här, har vi två stycken. Sen har jag även två stycken sådana där. Och har jag också två här. Så här ser badrummet ut. Där har jag min toalettborste. Här har jag handdukstorken med ett par byxor där. Så de ska vara varma när man tar på sig dem. Och sen ovanför torktumlaren så har jag där två stycken också sådana korgar. Och duschen har jag inte fått upp någonting. Det jag ska ha mina grejer än, så de står bara på golvet. Lådan har fortfarande tyvärr inte kommit, så saknar fortfarande låda. Och jag har även fått upp en till organisationsgrej ovanpå här. Så här ser det ut här så länge. Så här ser det ut ovanpå handfatet. Sen har jag nu också en papperskorg och en badrumsmatta. Så detta är nu vad jag kommer att bo. Jag är så nöjd över denna lägenheten och det känns så skönt att bo i sitt egna och bara känna att detta är mitt. Här bor jag, här får jag bestämma helt och hållet vad jag vill. Och också bo själv och inte ha några föräldrar och sådär. Ja, det känns jättebra och jag är, det känns jätteskönt. Jag trivs jättebra här. Och detta betyder ju också då att hela flyttprocessen är färdig, så detta är slutet på videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om denna videon. Då får ni jättegärna klicka på gilla-knappen och prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video.